Hallå och välkomna till kanalen. Ja, jag ska i korta drag sammanfatta en rapportsändning från SVT så att ni slipper se på det. Det börjar med propaganda för NATO och mötet som ministrarna hade, de skandinaviska, nordiska ministrarna med Tysklands socialdemokratiska Dorfink. Propaganda, propaganda, propaganda för NATO. Sen kliver man snabbt över till propaganda för Miljöpartiet där Per Bolund ges tillfälle att säga att vi måste satsa jättemycket pengar på att bygga skyddsvallar eftersom extrema klimatet kommer att innebära översvämningar i Sverige av okontrollerat slag. Raskt över till propaganda för elbilar. Man hävdar att en elbil som kostar 700 000 kronor kostar en krona milen för en lulebo att åka 20 mil om dagen. Ni som förstår någonting, ni kan ju räkna ut vad det egentligen kostar. Han har billig el för han bor i Norrbotten och har en laddstolpe hemma. Vad har laddstolpen kostat? En sån här säker laddbox som det kallas kostar några 100 000 att installera. Sen går man över till propaganda för kommande program. Sen går man över till propaganda för Socialdemokraterna. Och man smyger in lite fint så här att ja, skuggbudgeten från oppositionen har inte tagit upp vad de vill göra om det här med pensionstillägget. Ni vet den här tusenlappen som Socialdemokraterna så generöst kommer att skänka till våra fattigpensionärer i augusti månad, lagom inför valet. Så, det var dagens sammanfattning av SVT:s rapportsändning. Tack för mig.